Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Jag heter Maria Ekblad och jag jobbar som gravid och nyfödd fotograf i Göteborg. Och idag ska vi fota Leias ettårsbilder. Jag har fotat Lacey som är Leias mamma när hon var gravid. Då hade vi en mini-session här i studion med gravidfotografering. Och sen fotade vi nyfödd bilder. Och jag länkar båda videorna nedanför. Det ska bli så roligt att fota dem igen. Och om ni tycker om bilderna lika mycket som jag tror att jag kommer göra, tumma gärna upp videon. Ska vi prova att sitta ner då? Ställ dig upp igen. Så. Ska vi sitta längst fram? Ska vi ta fram de där roliga klossarna då? Så, nu vänta. Oh, nej. Det blir bra. Wow, tack! Titti!